Just känslan att komma hem är såklart obeskrivlig. Det går inte att sätta ord på, det är speciellt. Det var ett bra häng, en bra träff, sen går in och då är det ju eufori såklart. Sätta 2-1 om det var ganska viktigt. Så då, det var väl en bra comeback såklart att vi vinner och att jag fick ett mål. Det är klart att det är väl ett drömscenario för min del. Allt har varit perfekt fram till nu liksom, och förhoppningsvis bara fortsätter det de här åren som kommer liksom. Yeah.
intressant, men går det att sätta ord på det? Jag vet inte. Det finns så mycket man vill säga till allihopa här på inneplan. Ni som är står runt om. Jag känner bara en sån tacksamhet att få en del av IFK-familjen. Och det har varit en otrolig resa. Och jag är så sjukt tacksam. Ja, det var ett hittarsamt kring här, Marcus. Det är blodigt kärlek när den är som bäst. Finns det några mer ord? Som jag sa så finns det hur mycket grejer som helst jag vill säga. Jag känner som tacksamhet, stolthet. Mina närmsta som står här och sitter på sidan. Som har varit med i alla upp- och nedgångar och sett allt slit man har lagt ner. De har gett mig värderingar som egentligen är viktigare än alla segrar och allt som händer på plan. Lagkamrater, kompisar, familj, släkt som betyder allt. Och det betyder allt att få dela det med dem. Nu tycker jag, Marcus, att du ska få all den kärleken. Du ska ta med dig familjen. Du ska ta med dig hela laget. Du ska vandra runt den här arenan och riktigt njuta och få känna den blåvita kärleken. Mina damer och herrar!